Tjenare allihopa, Erik här. Och ja, nu ska det bli en liten commentary på Black Ops 2 på svenska. Och för en gångs skull har jag kommit på ett samtalsämne. Det är helt otroligt att jag har kommit på ett samtalsämne. Och ja, vill ni veta vad det är samtalsämne är? Ja, ska jag berätta? Ska jag berätta? Nej, jag tror inte jag ska berätta det för er. Ni är ju, ja, ni är ju subscribers. Vad ska jag berätta er för er? Jag vill hålla det hemligt. Nej, vad ska jag? Det samtalet sen jag har kommit på är så här YouTube community. Vi ska försöka stötta varandra och så. För att svenska communityn har väldigt många YouTubare, fast vi har väldigt få stora. Alltså, vi har alla vi är små, vi försöker att få bra videos, bra kvalitet och bra gjort och så. Försöker leverera ofta och så. Men de stora, de kan ju leverera något helt okej och får ändå bra respons och många visningar, många likes och sånt. De mindre då börjar bli så här lite då, bara ja, jag vill också ha så bla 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 bla, ja, ni fattar. Och jag tycker att de flesta som kollar på YouTube kommentarer, ja, YouTubare, jag håller på att kolla på mest samma personer hela tiden och försöker inte leta upp någon ny eller så. Och det kan ju kännas lite så här, nej, ni kanske borde testa leta upp någon ny, lite mindre. Han kanske är lika bra som någon större eller en bättre, fast inte har fått tillräckligt mycket respons och sånt, visningar, likes, för att andra ska kunna hitta han så himla lätt. Så om alla försöker hitta mindre YouTubare så skulle det bli mycket roligare communityn. Alla skulle kunna se på alla för att det skulle fungera att hitta alla. Man ska motivera personer, man ska inte hålla på och säga massa negativa saker. Man ska försöka hålla dem peppade att fortsätta med det och ge förslag hur de kan förbättra och lite så. Och ja, det kan jag inte känna att alltid händer. Det har kommit väldigt många nya YouTubers nu när Black Ops 2 har kommit och folk försöker inte ens hitta dem. Och det känns rätt tråkigt faktiskt, för de vill ju också försöka bli sedda, större och så. De flesta med som håller på med YouTube tycker att det är kul och vill försöka få upp till partnership. För på ett vis eller annat. Vissa kanske bara vill annars få tjäna pengar, vissa vill använda sina pengar som man tjänar till sina subscribers och så. Och lite så. Det är typ så, för partnership ger faktiskt lite pengar. Det är inte mycket, men jag, det var typ något sånt här, jag minns inte vad. Jag tror att det kanske var var tionde subscribe. Var tionde subscriber och var 100 like fick man $1 för, tror jag att det var. Det är inte mycket, $1 är mellan 7 och 10 kronor. Jag vet inte vad valutan är på just nu, men alltså om vi försöker stötta varandra så vi kan subscriba och likea för de mindre så att de kommer upp. Och sen när de har kommit upp, ja, då kan jag ju fortsätta titta på dem om de tycker, om de är okej, men då är det inte direkt ett måste att likea när de har fått upp ett par subscribers. För det är en väldigt stor fråga och bråk om det, eller kanske inte bråk, men mycket tjafs om det på YouTube, att subscribers är viktigt och man kan hålla på och reta andra bara för några fler subscribers än den och lite så. Men ja, varför ska man göra det? Det är ju onödigt. Den där som ni retar kanske inte har lika mycket tur med YouTube än sen. Man kanske är dubbelt så mycket bättre men inte har blivit sedd. Ja, så alla ni
mindre youtuber om det är någon av er som kollar på mig. Ge inte upp hoppet. Ni ska fortsätta att tro att ni kan lyckas. Ni kan bli större. Ni måste bara ha tålamod. Det går inte på en, två veckor att bli stor. Ni måste kämpa. Jag har hållit på sedan april, mars. Förra året, snart är det förra året. För snart är det 2013 och det skulle bli, det kommer bli jävligt sköj. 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 Ja. Men snart ett år har jag hållit på och jag har fått upp till 90 subscribers. Alltså, det är inte jättelite, men inte heller jättemycket. Alltså, jag hade hoppats på typ 150 vid det här laget när jag hållit på rätt länge. Men sen kan jag ändå förstå att jag har mindre, för jag har inte levererat så många videos. Jag har inte levererat bästa videosarna med bra kvalitet och så. Och inte varit speciellt glad eller peppad varje video. Jag har gjort vilka som några videos att bara göra, för jag känner press att lägga ut. Och det ska man inte göra, man ska försöka vara glad, peppad, lägga ut videos när man känner för det. Och sen har jag också gjort lite fjantiga videos, men jag försökte bara så här, typ ha skoj. Men det fattar jag att det inte var så jätteroligt efter de sista gångerna jag kollade på det. För då kände jag, nej, de här är inte roliga, så tog jag bort dem. Men ni ska ändå försöka kämpa. Alla ska peppa de andra. Alltså, försök vara... Alla mindre ska vara motiverade. Och ni andra som bara kollar, försök leta upp flera nya. Det kan finnas oupptäckta talanger här ute i YouTube-community. Vi är väldigt många. Fast det är bara några som är stora. Eller vad man ska säga. Så... om alla hjälps åt så kan få en jätterolig svensk community som, jag vet inte, ja, vi kan få en jätterolig och stor svensk community när alla peppar varandra, hjälper varandra och så. Men om folk fortsätter så här att bara vill se till exempel på, det är några som kollar på Sylve och bara fortsätter kolla på Sylve och Anthony Wally och Dundergunnar, ni bara kollar på dem med hela tiden, så ja, vad ska ni, de andra mindre då, de vill ju också bli sedda, men de kommer inte bli sedda om ni fortsätter bara kolla oss samma hela tiden. Så det är kanske inte världens roligaste sak för de mindre att stanna vid, vet inte vad de kommer upp till, 40-50 subscribers, för de har ju lyckats med en stor bra video med bra titel. That's not fair. That's not fair. Om ni någon gång hittar en mindre youtuber, ni kan kanske hitta en okänd video, ni märker att det är någon ny, gå in och kolla på kanalen, se hur han har det. Om ni tyckte att videon var okej, ge en like. Det tar inte mer än 2 sekunder att trycka på en knapp. Och folk, alltså, ni, det enda ni gör är att hjälpa hans video att bli lättare hittad. Ni ger han inte pengar, för han har inte partnership än. Då får han inga pengar. Och ni tror att ni inte vill ge den personen pengar. Ja, han kommer inte få några pengar. Det är vissa kanske bara dislikar utan anledning, bara tycker att han låter fånig. Ja, vi dislikar. Det är ingen fara med dislikes. Alltså, ja. Vi bara gör det. Sen, ja, vänta, vi kan ju subscribe också bara för att jävlas. Ja. Whatever. Egentligen är det bara att sätta på, när man märker att man får många dislikes under en period, ja, då tar man bort att man kan like och dislika. Ja. Då har ni det knepet. Ja, till slut kommer de som dislikar gå iväg. Men jag har på senaste tid fått rätt mycket dislike, men jag bryr mig inte. Jag bryr mig mest om att ha kul när jag gör videos och försöker bli större än sen vad de andra tycker som dislikar. Ja, dislika på ni, jag kommer inte bry mig.
fåniga jävlar som håller på så. Men ja, det är typ, jag orkar en, eller jag vet inte mer vad jag ska säga om det. Det är typ det att jag vill att svenska communityn ska hjälpa och stödja varandra mera. För det gör vi typ inte. Och ja, by the way, det här videon är, vad är det? Jag måste räkna lite nu. Jag går 99-26 i det här gamet med MSMC, Silencer, Laser Sight och Fastmag. Jag kan sätta hela klädsetupen i högra hörnet ungefär nu. Bara så att ni kan se vad det var. Och sen scorestreaksen är Lightning Strike, Stealth Chopper och Orbital Viset. Jag gillar att säga Orbital Viset, jag vet inte om den heter Orbital Viset. Jag gillar mer att säga Orbital. Låter också bättre. Men ja, jag har inte kört speciellt mycket Black Ops 2. Jag är i andra prestigen tror jag. Kommer snart komma till tredje vet jag. Eller så är jag i tredje. Jag minns inte. Skitsamma. Jag körde med en kompis eller clan member som har gått lite fram och tillbaka i klaner för nu på sista tiden, för han har typ varit osäker om jag är hans vän eller inte och lite så. Det är i alla fall Haps. Jag kan länka hans kanal ner i beskrivningen. Jag ska skaffa ett Xbox 360 också och MV2 vet jag i alla fall jag ska köpa. Jag vet inte om pengarna blir över för att köpa MV3 eller Black Ops 2 eller något sånt. Men MV2 kommer jag i alla fall köpa, så om ni sen vill add mig på Xbox så går det att ordna. Och just det här sa jag för en väldigt gammal video sen, men det gäller fortfarande. Om ni vill göra en dual kommentar med mig så är bara add mig på Skype och så kan vi ordna det. Så ja, den här videon är 2 minuter kvar ungefär. 2,5 typ. Så jag tänkte så här, jag skulle prata klart mitt samtalsämne och sen skulle jag bara prata om det som dök upp i huvudet. Jag vet att ni inte gillar det speciellt mycket, men vad gör man? Man kommer på ett bra samtalsämne och tror att det kan räcka hela vägen och sen gör det inte det. För väldigt många personer gillar inte när man kollar, eller de gillar inte att kolla på videos där det inte är något samtalsämne. De vill att det ska vara ett samtalsämne som pratar igenom hela allting. Och sen no more. No more shit, Sherlock. Och vad fan fick jag för röstar? Jag håller ju på med min klan och försöker få ihop ett teamtage. Det skulle egentligen komma upp den 25, men jag var inte hemma då och vi har inte fått tillräckligt många klipp, så den kanske kan komma upp på min födelsedag som är den 30 januari. Det skulle vara rätt kul. Jag vet inte. Ja. Jag ska nog. Nej, det ska jag inte. Jag håller på att göra också en custom map på Minecraft. Yay. Den är nästan klar, kommer vara rätt klurig. Men jag suger på custom maps. Och jag är snart uppe i 100 subscribers och det är jävligt kul. Och ändå lite stressande. Stressigt. För då ska jag sjunga. Jag vill inte sjunga. Men jag måste göra något speciellt. Det skulle jag egentligen kunna göra. Jag skulle kunna göra ett montage och sen låten bakgrunden är den låten jag sjunger. ni kan skriva i kommentaren om ni tycker att det låter som en bra och rolig idé. Men jag får väl säga så här då. Tack för att ni har tittat. Som jag sa, ta bara 2 sekunder och trycka på gilla-knappen där nere så gör gärna det. Favoritisera videon också om ni har lust med det, men det brukar inte bry mig om så mycket. Dela videon också på Facebook, Twitter och lite sånt.
om ni vill stödja mig så jag blir en större youtuber. Och så vi ses i nästa commentary eller video eller gameplay eller vad nu tusan det blir. Ciao.